slow ride. Take it easy. Här framme. Men du, vad vi har förstått är det de här som amerikanerna har slagit sig. BTR verkar vara utslagen, ingen trupp i BTR. Däremot ligger det massvis av lik, irakiska lik och fientliga kontakter runt BTR. Uppmådas genom Saros är stängd. Väg genom Saros och sen genom terräng mot Ekos. Vi stannar inte för någonting nu, vi tar oss bara igenom. Fiender på höger sida. Ja, kanske inte. Fullt ös. Vi håller eldställningar framme vid Tekos. En improviserad roadblock och blockerar samtidigt trafik. Varningsskott på fordon på 200 meter. Det är orden. Stannar de inte så öppna nu. Ja. Eldupphör. Det som stannar är inte varningsskott. Vi har skjutit ut förare. Ja, det är jävligt uppfattat. Ni får hitta på en annan metod för att få stopp på fordon. Vi kan inte ha en jävla massa civila som klar här. Nej, förstår de inte varningsskott så är det inte mycket jag kan göra. Då kommer de gå ner, det finns inget tvekan. Ja, det är Kvintus blanka fan. Jag som är Cisak. Ja, men vi kan inte lägga rök på folk på 100 meter. Är det fientliga då så är vi döda. Mark? Ja? Du rör dig upp till bilen med Rusty där uppe. Japp. Rasmus? Du kan komma ner här igen till medicinstället. Samtliga civila fordon ska sökas igenom. De inte sökas igen. De ska sökas igenom. Samtliga civila fordon som kommer till roadblocken här ska stannas och sökas igenom. Jag tänkte på den tankbilen som står framme. De... Jag får gå fram till en, om ni står Alltså, de ska sökas igenom. Det är folk som flyr från Kavala-området. Så att det ska sökas igenom där. Fohame, du tar befälet över denna gruppen här. Ja, det tar jag. Jag går och sätter mig vid träten ner. Använd Rasmus också, Fo, om du vill. Okej, allihopa. Jag har fått order av Quintus här. De vill att vi ska skjuta rök efter varningsskott. Men jag har sagt nej. Jag vägrade. Fan händer det? Men i vilket fall som helst, vi skjuter ingen jävla rök på folk på 100 meter. Är det fientliga så skjuter vi verkanseld. Det finns ingen anledning att skjuta varningsskott annars ju. Samtliga civila fordon som kommer in ska genomsökas. De ska stannas och genomsökas. De flyr från Kavala-området. Det är tydligen mycket strider där. Så jag tar med mig Merk. Var är du, Merk? Jag är här. Du är här. Vi går fram till, vi har ett fordon framför oss här. Vi ska genomsöka det nu. Stämmer, samma fråga bara. Ja. Om vi ser civila fordon typ söderut, så ja. Får de skjuta varningsskott inom 100 meter eller ska vi stanna?
Ja, stannar de inte självmant så måste vi göra det. Skjut i marken framför dem. Stannar de inte då så är det verkarseldar på dem. Jag kan inte se hur vi ska göra det annorlunda. Vi hinner liksom inte börja skjuta rök på dem. Nej, ja, men det är lugnt. Vi rör oss framåt bak. Ja, det enda ska ju vara att ha en konstant rök igen. Det är jättejobbigt. Ja, nej jag tycker inte det. Det är inte så man gör heller. Ja. Var den här killen som sprang? Ja, han sprang ut i terrängen någonstans. Jag ser inventory. First aid kit bara. Så han är lugn. Så. Nej, men det är lugnt detta fordonet. Vi gör så här. Vi använder detta fordonet. Ja. Jag ställer det som en... här är utskjutet. Men det står ju där som en roadblock. Stannar de inte på grund av det så i höjd med trädet här så skjuter vi verkanseld på dem. Precis. Ska vi titta? Du kan ställa över på Gälling. Det är den. Kan ni titta bakom busken så att han ligger kvar? Eller? Ah, han sprang iväg långt åt helvete så han sprang bort över horisonten och horisonten typ. Lite Lucky Luke. Ja, ungefär. det är lugnt där. Det var bara första aid kits i det fordonet där. Vi fortsätter hålla helt enkelt tills vidare order ges där. Jag ska kolla med andra gruppen här så jag kommer strax tillbaka. Vad händer Rasmus? De är fram och kollar bilarna. Är det flera civila eller? Jag ser civila Ja, det jag har sett två förare och sen såg jag nu någon, en som sprang ut ifrån den andra bilen. Ja, jag kollar. Där. Han vill ju såklart passera den här killen. Vill han passera? Ja, låter vi han göra det. Nej, vänta, jag ska kolla med HQ först. Den andra på sig är en radio, jag vet inte. Ja, det är ju illa nog. Jag kollar med HQ. Ja. Quintus Alpha 1. Vi har en civil tankbil som har stannat norr om roadblock. Personen i bilen vill passera roadblocken. Han bär på en radio. Vad är våran order? Frågas kom. Är han beväpnad? Svar nej. Han har en radio med sig, det är det enda. I övrigt ingenting. Ja, det är uppfattat. Vi låter dem passera. Klart slut. Okej. Okay. Jag meddelar de andra. Norra sidan har en tankbil som behöver passera. Vi har kollat honom. Han har en radio med sig men inget mer. Jag har kollat med HQ och de säger att vi ska låta honom passera. Så det kommer röra sig en tankbil igenom här. Mycket bra. Ja, du fattar. Jag har 70 meter härifrån. 70, okej. Okay. Jag tror vi gör så här. Jag tror jag tar Pekka. Du är med mig hela tiden. Jag behöver ha en kille som är ordinans hela tiden och springa emellan här. Så Merk och Rusty ni håller här. Pekka är på mig hela tiden. Ja, nu kommer tankbilarna. Jag aktar så han inte passerar. Nej, han får passera här nu. Ska jag flytta bilen? Ja, det får vi göra. Jag kan ta det. What is the rock and roll lifestyle? A leather jacket, long hair, waking up with mystery bruises and a nasty itch. Of course. Quintus Alpha. It's laughing at the establishment, even if you don't know what the establishment is. And that's what Laszlo's all about. It was said that only the tanker should be passing through. Are you with the tanker? No.
That's why B-Rock was looking for a DJ to open the portals of hell and play commercials in between the I was told only the I was told only the tanker should be passing. And the Vulture. I tell you one thing, it takes a lot of soul, compassion, commitment, and artistic integrity. Did you make a scratch on my car? Nope. So listen to this. I didn't. Don't sell out. I never will. Get a lighter, turn out the lights. Okay, so you have been searched at the first point. Yes, I need to go. Yeah, please, sir, sit in your car again. I will check with my guys here. Foe? Kollade ni den här snubben också, eller? Ja. Jag fattade bara att det var tankbilen som skulle passera, nämligen, så jag stoppade honom också. Nej, han är clean. Han är clean också. Ja. Okej. Okay. Bilen borta är ren också. Ja, jag uppfattar. Ja, men då låter vi han åka då. Yeah. Okej, okay, sir. Sorry for the inconvenience. You're free to go. You know, I was the first guy in my class to wear a leather jacket. That's why they chose to rock and roll. Får han också? Släpper vi förbi alla nu eller vad fan? Ja, vänta lite. Vänta lite. If you're not breathing fire yet, Fintus, try a little bit of this. Vi har flertalet fordon här som vi har sökt igenom som är okej. Ska vi släppa igenom fordon som är okej? För jag trodde bara det gällde den första tankerbilen. Men har vi stående order på att släppa igenom samtliga fordon som vi har sökt igenom? Frågasko. Ja, precis. Men nu var ni någon som svider så är det bara att släppa igenom dem. Jag hade uppfattat missförstånd av mig. Jag trodde vi skulle bara släppa igenom tankbilen. Men det var bra. Jag vet. Varför. Jack Howitzer is Tim in Exploder. From the heart of America to the jungles of Cambodia. You can leave, sir. One man's quest for peace. Have a nice day. Tim, I know you come. Just like old days, we kill everybody. Yeah, we will have to stop you again. You'll stop and we'll have to search you again. No. It's necessary because of television. So you will please go through now and when you come back you stop again and we will search you again. Okay? Alright, thank you. Yeah, thank you. Have a nice day. Bye bye. Han kan inte prata engelska, säger han. Har ni letat bilen? Fint, jag har kollat bilen, jag kollat om. Vi har fängslat en civil person som vill köra igenom. Vi har sökt igenom han. Han är okej, men han hoppade ur bilen när han kom fram till roadblocken. Vi fängslade honom. Han pratar ingen engelska. Vad ska vi göra med honom, frågasko? Beskedet till att släppa igenom han. Vi kan inte gå från att alla kan engelska, utan i hemgrön så släpp igenom han. Ja, problemet var att han stannade vid roadblocken och hoppade ur och började springa runt. Det var det som vi tyckte var ett misstänkt beteende. Så att, ska vi släppa loss honom, låta honom hoppa in i bilen igen och släppa honom, frågaskom? Ja, släpp vidare han. Ja, okej, release honom. Jag flyttar på bilen. Sir, get in your fucking car. Han är bara nervös. Så släpp vidare han. Ta slut. Har du uppfattat? Okej, i övrigt gäller samma som tidigare. Det är med förslag att vi stannar bilen lite närmare så slipper springa så långt ut. Vad gör han nu? Bort från täckning. Men bara stannar det igen. Motorn verkar vara igång. Springa med motorn också. Ja, Linus. Excuse me, sir. Ja, de reder det. Vi håller norrut här, Rasmus. Why are you? Dealing. Okej. Förslag, bra förslag från Foe där. Vi stoppar bilarna lite närmare så vi slipper springa så långt ut. Vad är man? Närmaste busken. Ja. I kröken här. Ja. Vi svänger på vägen. Svängen på vägen är nya där. Mm. Är alla med på det?
ja. Yes. Okej. Okay. Det är röd bil söderut också. Men den där bilen släppte precis igenom. Han stannar ju. Ja, jag såg. Men nu har han åkt så vi skiter honom. Ja. Samma order som tidigare ni håller här. Den enda revideringen är att vi stoppar dem vid kröken istället för långt ut då. I övrigt håller ni här. Få, du har befälet här på den där gruppen. Ja, det tar vi. Okej. Samma order gäller som tidigare här. Stoppa dem, sök igenom dem. Är de inte beväpnade? Är de fria att gå igenom? Är någonting vi letar efter? Nej, vapen. Vapen? Ja. Ja, det har jag. Är det våran hummer står där vid nordöstra? Ja, det är HQ som står där uppe. Det är vårt mobila HQ. Fnifs och system. Dubbla ljudar. Så, jag är bara på med solbrillorna och slappna av. Jag slutar på soldressing, har du extra? har du packat bulor? Ja, det bulor har jag, det är lugnt. Men, du har en sil. Är lite morfin. Har eller? Du något gött med dig? Det är synd att man inte kan ladda om de här bilarna. Ja. Hur mycket skott har du kvar? 42. Men har du inte ett mag till? Jag har 5 mag till, men det är det att när de måste ladda. Jaha, okej. Okay. Man ser amerikansk patroner för att få in ditt magarna. Ja, just det. Det löser vi när det dyker upp något. Ja, men du har mer skott alltså med dig. Ja, jag har gånger 5, så att jag har 500 bilar till. Ja, men då är det lugnt. Då är det lugnt. Jag kan ha lagt explosiva grejer efter hela vägen. Oh, nej, jag skojar. Ja, det är ju civila här så att vi ska ju ta lugnt. Men det hade varit kul. Ja, det hade varit kul. Vi får se, min nu händer det något norrut. Ja, vi rör oss ner där, Pekka. Mark, ge mig en status norrut. Se vad som händer. Mm. De går fram och möter någon. Jag ser inget fordon. Jag stannar där. Håll dig bakom bilen där, Pekka. Bra. Fintus Alfa 1. Fintus här. Vi har stoppat ytterligare ett civilt fordon norrut. Kom igen och söka det nu. Klart slut. Stop right there. There, stop right there. Ja. Flytta bilen vi tog. Craig måste kolla killen, Rasmus måste kolla bilen. Hello? Yes, you? Do you have anything in your car that we might find interesting? Any weapons or so? Yes, you too. Verkar han som att... Sorry, Pekka. Man något misstänksam. Eller ja, man måste... För att kolla in inventory måste man väl... ...ta handfängs, eller? Ja. På personen måste du göra så. Frisk person tar man ju det. Ja. Den här killen har 2 stycken AK-47 och ett mag. Okej, då håller vi honom där. Jag rapporterar in. Fintus Alfa 1. Fintus här. Civila fordonet norrut. Har vapen med sig i bilen. Han har 2 AK-47. Vi har fängslat honom. Avvakta order. Kom. Wait a minute. Har du uppfattat? Kolla med gudfadern. Ja, han är klädd. Men du, han sätter väl i han keyas in till om vi kan låta han gå.
där, men han har tydligen Intel som man kan ge om vi låter han gå. Ja. Jag avvaktar nya order från från HQ här. Sätt honom i kan ta ner han i svackan här nedanför vid buskarna sydöstra. Det är ganska mycket han har. Ja. Ta med den här killen. Ta ner honom och sätt honom i svackan sydöst. Vi har avvaktat order, jag har rapporterat in det. Låt bilen stå. Du kan ställa bilen som roadblock här. Nej. Jag ställer upp den. Det blir bra där, Rasmus. Det är bra där. Because you can't stay over there. If you have more cars coming. Quintus Alpha 1. You can do that. Quintus. Personen som är omhändertagen säger sig ha information till oss. Ska vi förhöra honom, frågas kom. Ja, förhöra fången. Har du uppfattat? Men... klart slut. Jag ja. Måste gå och hämta mitt barn, hon vill inte sova borta. Så jag sätter mig i Rusty's Hummer så länge. Ja, ah, okej. Okay. Har du uppfört? Oh, ja. Hello, sir. Oh, it's sir now. Okay. Hello. Yeah. Okay. Like I told you guys, if you let me go, I will give you something. Something nice. Okay. Some information. Yeah. You'll have to wait for a second. We need to resolve first what you have and who you are. So we have to wait here and we'll come back to you later. Okay? Okay. Very good. Oops. Ja, två stycken. AK-74 är ena ljuddämpat. Okej, boys. Jag vill att ni rör er tillbaka till vår vän där borta. Vi kommer förhöra honom. Ska se vad han har. Han vill ju... Jag har inte bilbatteriet. Han vill ju röra sig igenom här. I utbyte mot information. Jag ska lyssna med HQ vad de säger om det där. Vi skulle inte kunna behålla vapnen eller? Och släppa igen. Ja, går det att plocka ut vapnen så gör det. Någon som har plats. Men ni behöver inte vara uppe allihopa. Det räcker att någon är. Jag vill att Rasmus rör sig tillbaka till trädet igen. Yep. Och vi flyttar bilen bakåt kanske? Nej, låt bilen stå här. Den är roadblock. Om det kommer fler fordon så måste de stanna först vid den här. Så det är bra att ha den här. Ja, men då står vi kvar. Plocka ut vapnen här. Alfa 1, Kvittos kommer ner. Jag hade uppfattat. Kan komma ner i svackan här till din höger. Är det här fången? Det här är en fånge. Han kommer inglidandes i en bil. Han har en AK-47 i bilen. Han säger sig vilja passera roadblocken i utbyte mot information. Vi har inte fört fången ännu. Okej, okay, börja förhöra honom. Jag står här och avvaktar och lyssnar. Okej. Okay. Okej, okay, sir. You are claiming to have some information that you want to trade to pass through the roadblock. Is that right? Okay. Absolutely. I would like to get on my way with my guns and my car, of course. First, I need to ask you, why do you carry guns? It's a war going on, you know. Are you protection. A combatant? No. So why are you carrying guns? Self-protection. Self-protection. Okay. Do you know that those guns are illegal? Okay, but how do you have self-protection in a war zone? Yeah, but as soon as you pick a weapon up, you are classed as a combatant. So I would strongly recommend that you don't pick up weapons or use weapons. Of course, but then you will be legit target for every troop in the area, so you shouldn't use the guns. So I will make a deal with you. I will help you. I will take those guns
and take my guns. Yeah, I will take the gun and I will let you through the passage. You will not be an enemy combatant, and you can pass through the checkpoint. Is that okay? They jammed. I would like at least one gun. You can take the one, but I will have the one left, okay? Yeah, but you don't need a gun. That's a serious risk for you to carry a gun. Wait a moment, sir. From Gudfader. Wait a moment. Okay. Ni är från Gudfader. Kolla upp där med vapen. Ja, tydligen så ska vi låta dem passera. Utbyter dem mot info om de har någon. Okej. Okay. Jag vet, det låter jävligt dumt, men... Ja, jag tänker bara för hans eget bästa. Om han springer runt med vapen så är han ju ett legitimt mål. Och då så kan han ju bli skjuten av oss förlåt, eller av andra. Han passerar mot om han har någon info. Har du fått ut något? Nej, jag har faktiskt inte frågat honom om info än, men jag ska höra med honom. Vi ska se. Gör det. Okej, sir. We can let you pass with one of your guns, and but for that to happen, I need to have some info from you. What kind of info are you willing to trade? Okay, you like guns? Yeah. Yes, of course you like guns. I know where you can get guns. Okay. And then we talk a lot of guns. Yeah. Do you have intel on Cavalla? You know Cavalla? Yeah. Absolut. Okej, okay. Yes, of course. Jag går upp till vårt läger uppe. Du kan komma upp dit och rapportera sen. Ja, det är perfekt. Okej, okay. I mean Cavalla, a nice town, but not nice. Okej. Okay. At Harbor Pier, you know, down by the... okay. Yeah. There is a house, okay, with a balcony, okay. You understand balcony? Yeah, I understand. Okay, so on the top balcony. At the pier, down harbor. Cavalla, you find guns. Do you mean the pier, the harbor to the south of the castello of the castle? Yes, it should be. I don't know, you know, north, east, I don't. Okay, I don't. But there is a harbor to the south of the castle, but there also a harbor or a pier to the west of the castle. Okay, but it's a classical, you know, Cavalla Pier. It's the whole area is called Cavalla Pier. Okay, so. Okay. Then I think it's the southern one. Okay, so at the end, did you say at the end of the pier or? No, at the pier you have big house, second floor balcony. Okay. There you'll find guns. Okay. But you do not say it's Tassus. We do not mention Zazus, okay? What did you say? Can you repeat that? You can't mention Zazus. That's my name, Zazus. Zazus no. Is your name, okay. Yes, but... But what kind of guns are these? Are these criminals that are having the guns, or are there Russian troops, or what kind of guns are they? It's a gun running operation, but they supply everybody. Okay. Okay. So it's a criminal enterprise. Yes, of course, but I think it might be Russians involved as well. Okay. So might be the mafia. I don't know, but at least okay. Is that where you have gotten your guns that you have in the car? Perhaps yes. Perhaps. Okay. So. For self-protection, of course. But listen to me, sir. That's a very valuable intel, and we will, of course, see what we can do about it. But I must strongly suggest that you give up your guns in the car. Because you will be automatically claimed as an enemy combatant for both sides. So, if you are carrying a gun, too, really shouldn't be having one. Okay, but untie me and we can talk to my car. Perhaps I will. Okay. Yeah, but I will untie you and I will escort you back to your car, and then you are free to leave. But as I said, I will strongly suggest that you give up the guns, because I don't think it's a good idea to carry guns in a war zone unless you're a combatant. Well,
Okay, yeah. No worries, no worries. Yes, that, just let me get on my way now, okay? Yeah, I will... It's hot in the sun, so... I will escort you back to your car and then I will free you there. Så är man. Ja. Vi har beslagtagit hans vapen. Ja. Det vill jag göra. Han vill ha tillbaka, han ska få tillbaka in ett vapen. Det fanns även ett magasin. Plus. Oj, men det. Ja, magasinen har vi inte sagt något om, men han vill bara ha vapnet. Så. Ett vapen. Jajamän. Okej, okay, jag hämtar. Okej, okay, sir. I will release you now. We will get you one of your guns. And then... you are free to pass the checkpoint. Okay, thank you. Okay, but you can keep guns, okay. Okay, is okay. It okay if we keep you're keep making them? Sense. Yes, yeah, you're making sense. Wise decision, sir. Hey, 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 får med. Han har beslutat och han behöver inga vapen. Perfekt. Jag har övertalat honom om att det är bara dumt att han kör inte. Okay, very good, sir. Bye bye. Nej. Det är väl fan på att skjuta. Ja, ja. Ja, var lite. Okej, jag har fått intel om en kriminell aktivitet i Kavala. En gun running operation. Jag tror att det är i huset markerat med ett frågetecken. Det var vid piren, vid hamnen. Ett stort hus med balkong på är informationen. Det enda stora huset jag hittade nere vid hamnen där. Om det nu är hamnen han menade, han var osäker på det. Men det är det enda stora huset jag kan hitta på kartan. Där. Jag har markerat med frågetecken, ni ser den va? Alltså. Jag kommer rapportera in det till HQ. Jag skulle förmoda att vi kommer behöva röra oss dit och undersöka vad det är för någonting. Ja. Okej, okay. Tills vidare håller ni här samma order som tidigare. Jag springer upp till Rust. Jag är så avundsjuk på hans skick. Hallå boys! Ja. Följande händer då att vi har... tagit en person norrut då. Han visade sig ha två AK-47 i bilen. Vi rapporterade in det till HQ. Han var villig att trada information mot att passera roadblocken. Jag har förhört honom. HQ sa att han det är okej för honom att ha med sig. Vi vill hellre ha intel än vapnen, så att det var okej att han passerade med vapen. Intelen var att Kavala, hamnen i Kavala, stort hus, tvåvåningshus med balkong, där finns en gun running operation i brist på svenska, som är någon kriminell aktivitet. Vi får se vad som händer. Jag ska rapportera in det här nu. Han Alpha 1 kom här. Jag återkommer om 30 sekunder. Vi lyckades övertala honom om att han inte skulle ha med sig vapnen vidare då i bilen, eftersom han blev klassad som en enemy combatant om han har vapen med sig, så att han gick med på att ge ifrån sig vapnen innan han körde igenom då. Så var han i den gröna bilen där. Så nu ska jag rapportera in det till HQ. Och så får vi se. Jag misstänker att vi kommer få då röra oss mot Kavala och undersöka den här criminal gun running racket grejen. Okej. Quintus Alpha 1. Har du sett fan vad mycket kaniner det är för att få in han är bra. Quintus Alpha 1. Jag har inte ens sett. Upprepade sista där hörbarheten var väldigt dålig. Upprepa kom. Absolut. Vi vill ha shift upp till HQ-positionen uppe. För brief. Jag hade uppfattat. Jag rör mig. Okej, jag kommer springa upp till HQ där. Ping, ping.
Look at that ass. That ass is amazing. Give it a lick. Tasty as spikes and man. Oj då. Hallå. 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 Jo. Vi har lite ytterligare info där. Tanken är att vi kör en helikopter in till Cavalla. Landar på stranden mellan Cavalla Pier och ja, den andra delen av hamnen då. Cavalla Pier. Det är den okay. Söder om Cavalla. Söder om där då. Ja, mellan där stranden, mer åt Cavalla hår. Ja, jag förhörde ju fången där. Jag vet inte om du hörde det, men när du var där nere. Men han rapporterade om ett flerbostadshus av något slag med balkong på ett större hus. Alltså. Okay. Där någon form av gun, ja, alltså någon vapenhandlarförsäljning liknande. Alltså vapen i omlopp okay. Försiggår då. Det kan vara ryssar inblandade, säger han. Okay. Jag har markerat på kartan ett frågetecken där jag trodde han menade. Men han sa Cavalla Pier, sa han. Okay. Men jag hittar inget större hus i anslutning till det. Så jag vet inte, det finns ju några, det finns ju tre stycken pirar så att säga. Eller ja, egentligen två kanske. Men du menar att vi ska flyga in? Vi rekvirerar en helikopter, flyger in och landar vi, var? Vi blir inflygna av amerikanerna. Okej. Okay. Vad händer när vi har landat där? Vad är uppdraget? Hitta denna vapengömma då. Okej. Okay. Slut denna. Då blir jag ju osäker på var han menade. Men det lär vi ju märka om det är en så pass omfattande vapengömma. Men ska vi landa på Cavalla Pier och röra oss alltså runt huvudvägen och in mot Cavalla, staden Cavalla? Ja, vi landar på stranden. Okej, stopp. Okej. Kan du markera ut en LC? Ja. Så att jag vet lite var vi kommer hamna för någonstans. Yes. Markerad. Ja, jag uppfattat. Och därifrån rör vi oss norrut då kanske. America, ja. Vi åker med också i hoppen. Ja, det uppfattar. Lämnar vi fordonen här? Vi lämnar fordonen. Okej, okay. Då kommer jag be att vi kör undan dem och avveterinerar rundboken och så folk kommer förbi. Jättebra, kör upp dem. Okej, okay. Ja. Jag tar upp truppen här så gör vi oss en så kan alla få en briefing innan vi drar. Jättebra. Här kommer begåvningsreserven också.